Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny slags video här på min kanal. Det är inget spel som vi spelar idag, utan idag sitter vi här och kollar på min Instagram-profil. Folk kanske nu tänker bara, aha, nu gör han en video bara för att folk ska gå in och följa honom på Instagram. Och då skulle de faktiskt ha rätt. Som vi ser här på min Instagram-profil så har jag 5641 följare och på YouTube-kanalen är vi 75 000 personer. So why are there not 75,000 people on the Instagrams? Det enda jag vill med min Instagram-profil egentligen är att få upp till 10 000 följare. För om man har 10 000 följare på Instagram, då kan man lägga till den här jävla swipe-funktionen. Jag vill ha swipe-funktionen. Jag vill att folk ska kunna gå in på min händelse och bara, hallå, nu ser vi att Martin Boom är live. Nu kan jag bara swipa, så kommer jag in på hans Twitch eller han har gjort en ny video. Swipe, nu kollar vi på den. Jag vill ha den funktionen, men jag har den inte, för jag har inte 10 000 följare på Instagram. Så då kom jag på den fantastiska idén att jag gör en video som bara handlar om min Instagram. Där jag inte direkt säger, gå in och följ mig på Instagram. Men egentligen är det där jag säger, gå in och följ mig på Instagram. Så det vi ska göra är att vi ska kolla igenom mitt Instagram-flöde från den första bilden jag la upp. Och sen så kommer jag prata lite bakgrundshistoria om bilden slash filmen, om det är någonting som är värt att säga. Så här är vi inne på min Instagram-profil. Ni ser här, jag heter Martin Boom även på Instagram. 161 inlägg, 5641 följare och jag följer 70 personer. Jag borde följa fler personer egentligen. Och här har jag en länk som man kan klicka på och ska man se min senaste video. Så då bara, wow, på with the headphones. Och sen så trycker man på den där länken så bara, hå, titta, vart hamnar jag här? Min senaste video, så här såg det in. Kan jag bara kolla på den om jag vill? Så jäkla bra, där har vi en till anledning till att följa mig på Instagram. Så här är vi i botten och min allra första bild som jag la upp på Instagram är en bild på min profilbild. Vad står det där? Välkommen till min nya Instagram. Här kommer jag försöka uppdatera oftare med saker som associeras med min YouTube-kanal. Hoppas att ni gillar det. Och det här var alltså 1 mars 2016. Jag tror att jag gjorde den här Instagramen när jag var i Thailand. Tror jag. Och det var också då, om vi kollar på den andra bilden jag la upp, som jag fick 4000 prenumeranter på YouTube den 2 mars 2016. Jävlar, nu är vi uppe i 4000 prenumeranter. Kul att se och jag är så tacksam, D-gubbe. Och då hade jag 500 000 totala visningar på kanalen. Nu har vi 30 miljoner totala visningar på kanalen och vi är snart 75 000 prenumeranter. Whack a crack. Oh my god. Där har jag precis kommit hem från Thailand. Spelar Minecraft på Päronens, mina föräldrar, alltså Päronens robusta laptop. Ligger på stadia 20 fps och det är 90 GQ i bakgrunden där. Jag vet inte, jag kommer ihåg att jag kom tillbaka till mina föräldrar och inte till, vad var det jag bodde då? I Norge. Jag bodde i Norge under den tiden så jag var hemma och hälsade på mina föräldrar i Sverige. Och sen var jag sugen på att spela Minecraft, så jag bara laddade ner Minecraft på deras dator och hoppa in i 90GQ-servern och spela lite. Just det, kolla här! Oh my god, oh fuck, kolla på min gamla setup från 2016. En kopp kaffe, SteelSeries, musmatta, ett gammalt HP-tangentbord, en Razer-mus, en skärm, samma mikrofon som jag har nu och samma mikrofonstativ. Och där, kolla, ser ni här? Det här är en IKEA-lampa som jag har satt fast min webcam på. Det var under den här tiden som jag gjorde typ den första Happy Wheels-videon någonsin, tror jag. Titta här då! För 2 år sedan så firade jag 3 år tillsammans med denna jenta. Idag, det är alltså Anna, det är min sambo och flickvän. Och nu har vi alltså varit tillsammans i 5 år. Och vad är det här? Vänta. Jag gjorde 1 eller 2 videos av Dark Souls 3. Man måste se vad det här är, jag kommer inte ihåg. Nej. Ah, banankaka. Varför har jag inget svärd? Jag slår med min hand. Nu kommer jag dö. Vad har jag kvar att äta? Aschen Estus. Ge mig. Åh, där dog jag. Nej. Jag kommer ihåg när jag spelade in den här videon, för då bodde jag, det var när jag bodde i Norge också. Och jag bodde tillsammans med Anna, men vi bodde också med, alltså vi hade roommates så att säga. Så att jag satt i vårat sovrum och spelade in det här. De satt i vardagsrummet och kollade på någonting. Och de hörde knappt
vad de skulle kolla på. För att jag satt och skrek så mycket för jag blev så förbannad på det här spelet. Och jag hörde att jag sa banankaka där. Var det här det började? Banankaka! Ja, där har vi. Där, det var där någonstans jag började med banankaka. Och det är där som är liksom hela grejen nu. Det är min symbol. Banankaka. Och här en till video. Happy Wheels. Varför var jag på högra sidan för? Varför var jag... Jag tycker om att ha min facecam på vänstra sidan. Varför är den på den högra sidan? Den är bra. Åh, fy fan vad jag är bäst. Den sista då. Åh, kom igen den andra också. Nej, men vad fan. Den är bra. Åh, fy fan. Det där är faktiskt ganska kul. Den sista då. Åh, kom igen den andra också. Perfekt. Nej, men vad fan. Alltså det är ändå rätt så kul det där. Men jag vet inte hur många som frågar vart Happy Wheels är någonstans. Varför jag inte gör mer Happy Wheels. Det är för att man kan bara spela så mycket Happy Wheels tills det börjar bli samma sak om och om igen. Jag kände redan där i de 10 sista avsnitten som jag gjorde att det, nu är det ju bara samma sak här. Det är ingenting nytt och det är inte lika kul som det var. Så att om jag spelar ett spel som jag inte tycker är kul, då märker ni det och då blir det ingen rolig video. Så då är det ingen mening med att göra det överhuvudtaget, för ingen blir nöjd. I alla fall, man får vara nöjd med det som finns på Happy Wheels. Åh, här då. Testade en app som heter Musical.ly. Har ni hört talas om den appen eller? Jag trodde att det var en så här, att man skulle göra roliga videos. Okej, det är väl det Musical.ly är egentligen. Att man ska göra roliga videos där man mimar. Men alltså här, jag gjorde till, ni ska få se, till Sias låt. Vad fan, vilken låt är det? Jag kommer inte ihåg. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Alltså volymen är ju maxad här, känner jag. Och jag kan inte kolla på det här. Vem är jag egentligen? Den här är ju ändå bra. Throwback Thursday till när jag fick den perfekta posen på en strand i Thailand. Kolla där. Kolla där. Det där är ändå snyggt alltså. Där måste man nästan ha som profilbild någonstans. Just det. Jag glömde bort, det var ju sommaren 2016 som Pokémon Go kom. Och det var hela våran sommar då. Det var fan fantastiskt alltså. Att spela Pokémon Go. Jag och alla mina vänner bara gav oss ut på sommarnatten och fångade Pokémon. Och här har jag fångat en Lickipung. Inte en Lickitung utan en Lickipung. Men nu, jag spelar inte Pokémon Go längre. Jag spelade den sommaren och sen that's it. Sen spelade jag inte mer. Och kolla. Kolla på det. Kolla. Så ung. Så ovetande. Va? Kolla där. Young Matt in Boomface. Fun fact, 99,9% av mina tweets / Instagram-inlägg gör jag när jag sitter på toaletten. Ha en trevlig fredag. Det här är fortfarande sant förresten. Varje gång jag får inspiration till att lägga upp en Instagram-bild eller att tweeta någonting, så sitter jag förmodligen på någon form av toalett. Så då vet ni det. Här har vi något groundbreaking. När jag och Stamsite började köra The Forest, det var liksom, när vi började köra The Forest, då, det var en av mina populäraste serier då. Jag ska inte säga för mycket nu, men ni får hålla utkik på kanalen, ska vi se om det kanske händer något där. 4 februari 2017 hade vi 10 000 prenumeranter. Och jag ska säga det här, helt ärligt, att nå upp till 10 000 prenumeranter var det svåraste. Det var svårare att nå till 10 000 prenumeranter än vad det var att nå till 50 000 prenumeranter. För att det är svårt att få prenumeranter i början. 23 mars 2017, då hade jag och Anna varit tillsammans i 4 år. Två år tänkte jag säga först, men 4 år. Kolla, jag tycker om den här bilden. Den är från Norge. Jag tycker om den bilden. Det är en av mina favoritbilder på henne och mig. Vi är så söta tillsammans där, tycker jag. Åh. Vi hade det riktigt kul på Bråvalla. Jag var där 3 år i rad, tror jag. Och det var nice. Kolla här, vi ska se. Jag vet inte vad jag har filmat här på Bråvalla. Jag har bara filmat vårt camp, tror jag. Åh, Camp Johan. Vi hade en upplåsbar pool, men vi hade inget vatten i den. Här är Josef, Mark. Här sitter Johannes. Massa random folk lite överallt. Där sitter Anna. Där är Alex, Emily, K,
Kim fångade, just det, han fångade den där i film. Det var roligare att vara i vårt camp än vad det var att gå och kolla på konserterna, tyckte jag i alla fall. Vi hade det så himla bra där. Kolla, ser inte det där mysigt ut eller? Vi har Mark som sitter här, Johannes som sitter där, Anna som sitter där. Där sitter jag. Jag har min Batman-tröja på mig och Kim ligger och sover på mitt bröst. Det kan fan inte bli bättre än så alltså. Nu har jag hoppat lite framåt. Det här är från 10 maj i år. Och när man ska plocka upp Tors hammare med minst som man glömde spisen på hemma. Det var när jag var i på Nordsken uppe i Skellefteå. Extremt roligt event och jag hoppas på att kunna åka dit nästa år med. Men nu börjar vi komma till lite senare bilder. Så att de här har ni kanske många av er sett. Och annars är det bara att gå in och kolla på dem. Kolla vad mycket fina saker det finns på min Instagram som man kan gå in och följa mig för att se. Om ni vill så kan vi göra samma sak fast på Twitter, att jag kollar på mina första inlägg och sen går uppåt och pratar lite om dem. Jag tyckte det här var skitkul för att kolla tillbaka, för jag har inte gått tillbaka på min Instagram på väldigt länge. Så om ni vill kan ni ju följa mig på Instagram, så jag når 10 000 följare där, så jag kan svepa, så ni kan svepa upp när jag går live, bara wask. Eller när jag tar en ny video och lägger upp på händelse och wask, då ni kan ju bara wask. Så kan ni kolla på den. Det är väl nice både för er och för mig. Ah, all right. Det var tyvärr all tid som jag hade för att kolla på min Instagram idag. Om du gillade att jag kollade igenom min Instagram och pratade lite om saker som har hänt och vill se att jag gör samma sak med mina Twitterinlägg, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen, prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hejdå! Det där var kul. Jag hoppas att det är någon som går in och följer mig. Det hade jag tyckt var roligt. Snälla gå in och följ mig på Instagram.